Då är vi framme vid marklyft, den traditionella varianten. Ställ dig nära stången, greppa, böj på knäna, sänk axlar, koppla på latsen och lyft. Vi tar det från sidan också. Här ser ni tydligt hur jag sänker höften bak, kopplar på ryggen och lyfter stången. Ett vanligt misstag är att man översträcker överkroppen när man kommer upp. Så stanna med axlarna rakt ovanför höften. Och få nästan känslan av att du trycker ner knogar och axlar mot golvet under hela rörelsen för att bibehålla den här starka överkroppen. En annan sak att tänka på är också att inte låta stången hänga i fingertopparna utan att greppa stången för att bibehålla spänningen i övre delen av överkroppen på ett effektivare sätt. Och det gäller generellt för alla marklyft som vi har gått igenom tidigare. Kör hårt och lycka till med dina marklyft!